Jag ska gå igenom några korta tips hur du kan få din routeruppkoppling att vara så maximalt stabil som möjligt. Så om vi först går in här under Mobile WAN i routerns administrationsgränssnitt så kan man för det SIM-kortet man använder välja att pinga en IP-adress. Vi kan till exempel välja att pinga Google Server 8.8.8.8 med ett pingintervall på 3600 sekunder. På det här sättet så kommer routern att hålla igång uppkopplingen även om din utrustning för närvarande inte skickar någon data. En annan sak med den här routern som har dubbla simkort är att man här kan ställa in när simkortet ska bytas från simkort 1 till simkort 2. Så om vi har ett problem med den första operatören så kan vi här välja att byta till ett annat simkort. En annan metod som har varit framgångsrik för att bibehålla uppkopplingen vid störningar i mobilnäten är att ha en daglig omstart av routern. Det uppnår du genom att installera en användarmodul som heter Daily Reboot. Vid ett annat avsnittet av den här serien så beskriver vi hur du installerar använda moduler. Så här kommer vi bara att gå igenom de olika stegen hur du konfigurerar daily reboot. Och här under user modules så hittar vi då daily reboot som jag har installerat. Och det här är så enkelt att man väljer att kryssa i enable daily reboot och sen så väljer man ett klockslag som man tycker passar bra och så klickar man på apply. Och då kommer routern att starta om en gång per dygn vid den tid som man har angett. Det här är ett par enkla steg för att göra din uppkoppling stabilare med konell Advantech Bobs routrar. Mer information på vår hemsida www.induowiredest.com eller slå en signal på 08 659 4300 så kan vi hjälpa dig vidare där. Tack och hej!